du måste hinna säga något fint ord. Även, jag förstår att du har bråttom att värma, men hur högt smäller det här? Ja, men alltså vinna ett grupp 1-lopp, det är ju det är där man vill, det är det som räknas mycket för inom travet. Och nu har vi lyckats vinna 1 lopp i år och det hjälper ju till ganska mycket att vi har den här hästen i stallet. Men du tänker ändå på nästa lopp också? Ja, men jag måste värma Bodus Victor nu så att vi ska ju prova en ny vagn på han. Vad tänker du om att Great Skills har vuxit in i eliten på det här sättet som hon har gjort? Ja, det är, man är bara stolt att hon är i stallet och det är en otrolig häst. Nu var det ganska långt mellan loppen, men hon fick ett bra lopp och vann på bra sätt. Så att, det är klart att det är inte varje dag man är i närheten av en sån här häst. Är det här du har sett framför dig när du har suttit hemma och tränat henne? Ja, vi såg Storchampionatet i fjol och så det här loppet nu i år. Att jag har lyckats de här 2 loppen och det är ju... Ja, det har varit spännande hela dagen och det känns väldigt skönt att det gick bra. Har du fler lopp på näthinnan som du ska vinna med henne? Ja, det får vi se. Det är vi. Hon har uträttat väldigt mycket för oss redan nu. Stort grattis, Daniel. Tack, tack. Daniel Wiersten som har lite bråttom iväg, men han har vunnit med Grayscale. Vi har ägarintervju. Ja, men det är klart. Rolf och Kirsi så är vinnarcirkeln och är väldigt berörda, säger jag. Nu hörde inte jag vad du sa. Ni är väldigt berörda. Ja, vi är glada, nöjda, tacksamma som vanligt. En fantastisk häst, kusk, tränare, skötare. Bra väder har ju Sovalla ordnat också. Allt är fixat, men framförallt så är det ju Great Skill som står för uppvisningen. Ja, det var en enorm uppvisning. Och jag förstår inte hur, titta jag darrar ju till och med här, hur Daniel kan ha så klart för sig. Så att... Men nu får vi väl sikta på till Bordeaux på julafton. Det är, du sa det här faktiskt, fira julafton i Paris, det är det som gäller. Ja, jag hoppas vi ska göra det. Du, när man tittar på Great Skills och vad hon har presterat tidigare, hon har varit grym länge. Men det känns nästan som att hon är ännu bättre nu. Ja, det är väl helt klart att hon var väl inte riktigt 100. Det är så svårt med ljudet här när hon vann storchampionatet. Men hon fräschades ju till under vintern här och var borta några månader. Och det har gjort verkan. Jag tycker du ska gå ut och fira där ute nu så ska vi lyssna till den svenska nationalsången. Det gör rätt i. Du sjunger, hoppas jag.